nyheterna. En bilbom exploderade idag i centrala Skällingby. Två personer skadades lindrigt. De fördes dock med ambulans till Hossbro sjukhus. Allt fler gamlingar tycker det är jobbigt att de måste dela gungstol med varandra. Det är till och med så jobbigt att till och med tre stycken har fått dela på gungstol. Vi ska därför höra vad Rigmor och Helen tycker om detta. Hur tycker du, Rigmor, att du inte får plats här? Det är jättejobbigt att dela stol med Helen. Mm. Men du då, Helen, är det jobbigt att dela stol? Det är jävligt trångt här. Ja. Varför är det så trångt då? Stora rumpor. Aj, aj, aj. Det är inte bra. Tycker du att det är ett problem? Ja. Men på andra elevboende så är det till och med tre som ska dela. Då är det väl ganska bra att ni bara är två? Ja. Ja. Mm. Ja, ja. Tack för det. Tack, tack. Vendela Sommerhalder är den prestigefulla människan som kommer få det här fina badkaret som har varit med i Vampire Diaries. Hur känns det? Bra, fast jag har ju badat i det förr. Så. Du har gjort det alltså? Ja, inget speciellt. Inget speciellt. Varför vill du ha just det här badkaret? Speciella badat i det. Speciella. Det är ganska många i världen som just vill ha det här badkaret. Men just du får det. Har du en aning om varför just du? Jag har relationer till de som har badat i det. Relationer. Vad roligt det låter. Mm. Vi får hoppas det här går bra med ditt nya badkar nu då. Hoppas att reparatören tar försiktigt med det. Ja. Mm. Tack så mycket. Tack. Och så här ser badkaret ut. Nej. Tack för det. Nu kommer sporten med Josefin. Carolina Klyft skadade höften när hon hoppade häck tidigare idag. Skadan kommer att påverka hennes framgång och hon måste genast sluta med friidrott. Annars kan hon dö. Nu i fotboll. Pastahaget vann mot Reaby med 14-5. Fastalaget kommer att fira sin seger på lördag med pomp och ståt. Det var allt från sporten. Tack för det. Alldeles strax vädret, men först blir det reklam. Välkommen tillbaka till nyheterna. Nu kommer vädret med Linn. Ja, hur blir vädret idag i Sverige, Linn? Ja, det ska vi kolla. Tack. Här kommer vädret. Här i norra landet så blir det en kyligt med lite snö. Och här nedåt landet här så blir det en snöigt och nästan 20 minusgrader. Och här längst ner i landet så kommer det att bli regn med en glimt av sol. Dag två kommer det att bli åska och molnigt i nästan hela landet. Tack Linn för vädret. Det var allt av nyheterna du erbjuder ikväll. Vi hoppas ni får en trevlig fortsatt kväll. Här har vi Vendela Sommerhalder. Hon har köpt det. Nej, hon har inte köpt det. Här har vi Vendela Sommarhall. Carolina Klyft skadade höften när hon hoppade häkt i det idag. Skadan kommer att påverka hennes framgång. Och hon måste genast sluta med friidrott. Friidrott. Alltså, jag stör mig för att det står friidrott.
sport.se. Nu tillbaka till nyheterna. Här har vi Vendela Sommerhalder. Här har vi Vendela Sommerhalder som kommer få det speciella badkaret från Vampiridaius. Hur känns det?